här sen. Ja, jag vet, jag kommer ju dra det under rundan. Jag skiter det, vi bara tar det. Ja, vi tar den här nu. Det är det som är syftet. Om de knäller så knäller vi dem 10 gånger hårdare. Ja! Nu vinner vi ska ha kul ikväll, gubbar. Vi ska ha kul. Fnatic på 3. 1, 2, 3. Vatten!